spektaklet igång med deltävling nummer 1 i Göteborg. På scenen då finns 2 Malmöbor, Berra Miri och Rickard Söderberg. Och en Helsingborgspåg, Edvin Saade. Jag vill vinna. Jag vill inte vinna Mello i första hand, jag vill vinna Eurovision. Så då får man väl se Mello som en sån pitstopp på vägen. Men, you never know. Det känns bra. 2013 var jag med i alla dessa sammanhang. Det är jättebra. En plattform som når många där ute liksom, och folk får lyssna på ens musik liksom, och man når en målgrupp som man kanske inte vanligtvis når. Framförallt så har jag som artist blivit bara äldre och gjort mer grejer och haft en karriär sedan dess. Och då var jag ju ny. Då var jag rookie och då handlade det väldigt mycket om karriär. Nu handlar det mycket mer om att nu är jag tillbaka till svinkul och för att det handlar om musik liksom. En vecka senare drar cirkusen vidare till Malmö där sjunger Linus Svenning från Hörby. Killen som skrällde förra året med en femte plats. Jag hoppas på att komma lite längre i år. Men med tanke på konkurrensen i år så vet man aldrig vad som händer. Liksom. Och till Malmö kommer också en dansk storstjärna, Sanne Salomonsen tillsammans med Marie Bergman. Nervositet och till. Är det hemskt? Fan vad jag hoppar. Nej, det är självpineri tyvärr. Man frågar sig själv varje gång, varför gör jag det här? Jag mår så jävla dåligt.